Hej hej, det är Mili. Det är verkligen skitväder ute. Uff, det är jättekallt och det blåser och det har regnat och usch. Ja, jag tänkte i alla fall vad heter det? Jag tänkte i alla fall ja, visa en liten så här pysselvideo. Dock så har jag redan gjort leksaken, men ja. Jag kan ju ändå visa hur jag har gjort. Och det är en sån här leksak då. Det är jätteenkelt. Det man behöver är hampasnöre, eller något snöre som kaninerna tål att gnaga på. I detta fallet är det hampasnöre, tror jag det heter. Ser ut sådär. Så behöver man en tång, eller vad säger man, tång eller sax av något slag. Picksax, eller vad man säger. Och så knipsar man då sådana här bitar från ett äppelträd, ungefär i samma längd. Borrar ett hål med dem, med en borr eller vad man nu har. Man kan ta en spik och spika i också och dra ur. Och så sätter man dem så här på hampasnöret, eller ja, på snöret, och hänger upp det. Och ja, då tycker kaninerna är väldigt roligt. Hej gubben! Kan visa en annan också. Det är lite stökigt på öronen. Det ska städas idag, men det har regnat idag så att det har inte varit så lätt att vara ute hos dem. De har också fått springa lite i hagen idag. Hej killar! Och det här är Kilas då, som ser ut så här. Då har jag bara skalat dem här och satt dem på ett annat vis. Så att man kan göra hur man vill och det är en väldigt rolig leksak för kaninerna. Liknar lite den som jag gjorde tidigare åt Harry som ser ut så här. Ja, det var väl det. Ha det så bra så ses vi i en annan video. Hejdå!